Mitt namn är Kricka och välkomna till mitt garage. Nu är det sånt så här, det finns någonting här i världen som är absolut mest livsfarligaste för en person som mig att göra. Och det är att när man helt enkelt innan man ska sova så surfar man runt lite på Blocket. Man kollar lite Facebook Marketplace, alltså det är livsfarligt. För det slutar alltid med att man kanske hittar typ, oh, en go-kart, shit, den var billig. Och så skickar man iväg ett meddelande. Och dagen efter så sitter man här med en go-kart som man egentligen inte vet vad man ska göra. Och nu var det här bara ett exempel, men ni som har följt vår andra kanal, Let's Feast, har ju sett att genom åren har jag köpt de mest sjuka sakerna. Det är båtar, det är mopeder, det är fyrhjulingar, det är motorcyklar, det är beach buggies, ja, allting mellan himmel och jord. Och allt det här har då blivit ett resultat av att jag ligger där innan jag ska sova, surfar runt på så här Marketplace och Blocket och sådana saker. Det är livsfarligt, men nu till själva grejen här. Och ska jag vara ärlig, jag har egentligen inte mycket plats. Jag liksom, garaget jag har nu är inte jättestort om man tar och jämför mot lokalen som jag då hade tidigare. Jag försöker intala mig själv att det här är mitt jobb. Men om sanningen ska fram så tycker jag att det här är sjukt roligt. Så ja, kära vänner, jag har köpt ett nytt projekt. Precis som alltid, den är trasig. Jag vet inte mycket om den här talat, jag vet inte om den startar, jag vet absolut ingenting. Men jag vet dock en sak och det är att jag gjorde en riktigt bra deal. För jag har köpt en åkgräsklippare! Yay! Alltså jag vet egentligen inte varför jag köpte en åkgräsklippare. Alltså ni kan ju ta och kolla här själva liksom. Det här är våran gräsmatta. Den tar på riktigt typ en kvart att klippa med en liten elgräsklippare. Men jag kände samtidigt att, alltså jag tar med tusan, jag har aldrig haft en åkgräsklippare. Och bor man i villa så måste man ha en åkgräsklippare, försöker jag intala mig själv. Alltså, egentligen sjukt onödigt, men jag surfar runt på Facebook Marketplace. Killen som sålde den här sålde den för bara 2000 kronor. Och jag kände att alltså, det var för bra för att vara sant. Jag såg då bilderna, nu är den dock lite dammig för att den stått i garaget ett tag. Men alltså, jag vet som sagt inte vad som är fel på den. Han skrev att den var defekt. Men det kan betyda väldigt mycket. Det kan betyda att absolut ingenting fungerar. Och det kan också betyda att det är något litet, litet fel. Jag vet knappt hur man kör en sån här. Jag har nog aldrig direkt kört en åkgräsklippare. Vad har vi här? Okej, den här spaken upp och ner med aggregatet. Det vet jag inte riktigt, men sånt kommer vi ta reda på senare. Grejen är den att säljaren som sålde mig den här, han... ja, alltså jag sa, säg inte så mycket om den. Jag behöver inte veta, jag kommer köpa den vilket som. Och nu står jag då här. Ska vara ärlig, jag har aldrig hört talats om det här märket tidigare. Men om vi tar och kör fram den lite. Något märke jag faktiskt har hört talas om väldigt mycket. Briggs & Stratton. Alltså det här är ju en kvalitetsgräsklippare. Briggs & Stratton 950 Series. Och frågan i mig, är den galet snygg? Jag vet som sagt inte vad som är fel på den. Vi ska ta och undersöka lite. Och förhoppningsvis kommer jag då laga upp den. Och sen vet jag ärligt talat inte om jag ska sälja den. Eller om jag ska ha kvar den. För alltså, det är alltid kul att ha en åkgräsklippare. Men samtidigt har jag liksom... Alltså min gräsmatta är asliten. Men samtidigt är det kul att ha. Så jag tänker, ja, vart börjar vi någonstans? Alltså om jag tar och kollar så här. Styrningen fungerar. Ja. Fungerar den här? Bromsen fungerar. Nyckel. Alltså vad är det här? Jag har aldrig ens startat en åkgräsklippare. Okej. Okay. Det är on. Nu ska den då vara on. Ska vi se om den startar. Okej. Okay. Antingen är det något fel på batteriet eller så har vi inget batteri eller så är det urladdat. Har vi bränsle? Bränsle har vi. Dock vet vi inte hur gammal den är. Det får vi ta och undersöka senare. Här har vi olja. Men frågan är... Det är bra med olja. Men då måste det här vara en fyrtaktare så att den har olja, eller? Tänker jag helt fel nu? Är det så nice att jag köpte en fyrtaktare? Här har vi någonting. Jag vet inte riktigt vad den gör. Kablar. Aha. Är det här plus och minus kanske? Eller? Alltså det här är då Krickas garage. Här får ni följa med längs med hela processen och liksom följa med i min mind hur jag tänker när jag liksom ska laga någonting. Och jag har aldrig skruvat med en åkgräsklippare innan. Jag har ingen aning om hur man gör.
Men samtidigt tänker jag, hur svårt kan det vara? Vi måste ju testa. Jag hittar ju dock två kablar här som sagt. Jag tror att det är plus och minus. Men det finns ju bara ett sätt att ta reda på. Jag kan ju kortsluta hela skiten nu. Och det kan hända. Men det finns ju bara ett sätt att ta reda på om det här faktiskt är plus och minus. Vi tar och skalar av lite. Så att vi då kan ta själva klämmorna härifrån den här startaren. Men satan vad det satte. Klipper av istället. Så, nu har vi två stycken stum. Vilken är plus och vilken är minus då? Oh shit, det har jag ingen aning om. Fast den är bryggad här. Den är bryggad på den sidan och den är bryggad på den sidan. Så jag tror att det här är plus. Kanske. Okej, börjar det brinna nu så är det inte mitt fel. Okej, kör vi på minus. Oh shit, vad rädd jag vart. Åh herregud. Jag skett på mig. Åh herregud. Okej, vi testar minus först. Och så testar vi plus nu då. Jag måste öppna in, jag blir död här inne. Jag hade inte räknat med att det skulle starta. Det funkar ju! Okej. Okay. Alltså shit, jag var inte beredd på att den skulle starta så där lätt. Alltså shit, vad nice. Då vet jag att den fungerar. Motorn lät helt felfritt alltså. Men jag var tvungen att pausa för jag vet inte vart gasen är. Herregud. Och det här ska vara en sån här garagekanal, fattar ni eller? Men till skillnad från alla andra garagekanaler så liksom till Krickas garage kommer man inte för att lära sig någonting. Till Krickas garage kommer man för att ha kul. För att om ni har lika kul som jag har när jag skruvar av och tittar på det här, ja men då har jag gjort någonting rätt. Okej, okay, alltså nu måste jag försöka hitta vart tusan gasen är. Jag tänker att jag startar den igen och så bara testar vi lite så ser vi liksom vart, om den börjar köra framåt helt plötsligt. Kör vi då! Ja just det. Jag stängde av nyckeln. Så! Kök nummer två! Okej, okay. Jag har lärt mig en och annan sak. Den här spaken är för att sänka själva den här. Den här spaken är för att köra igång själva drivningen och den liksom börjar klippa. Men när jag drog i den högra spaken, alltså det är ju sån så här, det kan ju inte vara för bra för att vara sant. En så här åkgräsklippare för 2000 kronor. Om det hade fungerat hade det varit, alltså då hade den antagligen varit stulen liksom om det är det priset. Men den är ju defekt. Jag tror att jag hittat vart. Det var inte motorn. Jag märkte när jag körde in den här spaken. Antagligen då. Ja, precis. Det här är då själva gasspaken som då bestämmer hur mycket den ska köra framåt. När jag gasade så började det lukta bränt gummi och det började rassla väldigt mycket här bakifrån. Så där har vi nog själva felet. Och varför den såldes så billigt. Har jag riktigt otur så är det bakaxeln som är kaputt. Och är det nu det så är det inte bra. Men det kan gå att svetsa kanske. Har jag riktigt tur kanske det bara är någon kedja eller något som är trasigt. Men det finns bara ett sätt att ta reda på vad felet är. Och det är helt enkelt bara slakta den. Take me far away, 'cause this mediocre days I need to stop this burn. Say, can you help me unlearn?
Nu har jag skruvat bort själva bakaxeln ifrån gräsklippan. Jag tror att jag har identifierat problemet. Lite tur i oturen här. Hoppas jag verkligen att det är det som är felet. Men, alltså det här som jag har märkt i det här, alltså det är så sjukt roligt. För det känns så här väldigt amerikanskt på något sätt. Jag höll på att skruva av däcken och då står det liksom så här: 2 PLY rating 2 bla bla bla. Men så här: safety warning inflation. Och så här vanliga varningar. Och så står det så här: not for highway use. Det känns verkligen som så här amerikanskt att man typ måste skriva på McDonald's kaffe att den är varm. Annars kan man ju bränna sig. Och nej, du får inte köra den här gräsklippan på motorvägen liksom. Vilket för övrigt jag tycker känns som en självklarhet. Men jag gjorde som så att jag skruvade loss hela bakaxeln. Som för övrigt var ändå relativt enkelt. Jag trodde att jag skulle behöva lossa hela motorn och allt. Men liksom jag kunde skruva av allting nedanför. Och när jag skruvade isär den tänkte jag, åh vad nice! Sidorna lossnade av sig själva. Shit vad nice. Då skulle jag skruva av den andra. Och så märkte jag att den här lossnade ju inte av sig själv. Nähä, okej. Jag började koppla ur alla sensorer, all el, allting sånt. När jag snurrar på den här så märker jag liksom att ja men allting ser ut att fungera. För om jag tar och snurrar, alltså själva motorn fungerar som så att den liksom driver ner. Här ner. Och det man då gör när man vill att den ska köra är att man helt enkelt fäller upp motorn. Och då går motorn mot ett svänghjul. För det är då motorn här som går ner med en axel. Och när motorn startar så snurrar den här jättemycket. På den här sitter ett band som man antingen kan ha löst eller spänna dit. Och det bandet driver då själva klingorna som då klipper gräset. Så när jag till exempel drar spaken att den inte ska klippa, då blir den här slangen väldigt löst. Och när jag vill att den ska klippa, då drar den åt slangen. Och sen när jag då ska köra att den ska köra, då kommer liksom typ den här kommer ner lite. Så att det hjulet snurrar mot det hjulet. Vilket i sin tur gör som ni kan se att den snurrar liksom. Men jag märkte en sak. Och det var ju som sagt att när jag skruvar av ena sidan här, så tänkte jag, oh man vad nice, den lossnar. Men jag ser ju en sak här. Det där ser inte ut att vara från fabriken eller talat. Jag tror att själva axeln dessvärre har gått kaputt. Jag vet inte om det här är bra eller om det här är dåligt. Jag vet inte om man kan svetsa den. Kommer jag testa? Jajamän. Men det kunde ju varit värre. Det kunde ju varit själva växellådan. Eller vad man säger. Vart är den då? Den har ingen. Det hade kunnat varit mycket värre som sagt. Det hade kunnat varit någonting av det här som gått sönder. Det enda tråkiga nu det är att den tyvärr har gått sönder. Alltså ganska nära kuggen. Vilket inte är bra. Men att det positiva är att det andra verkar fungera. För den snurrar där borta när jag kör. Åt båda hållen. Och den ska ju ha lite av en så här differential på sig också. Att det ena däcket ska kunna snurra. Medan det andra inte gör det om man skulle köra fast eller något sånt. Och jag ska inte låtsas att jag vet exakt hur det fungerar. Men jag kan ungefär hur det liksom ska gå. Och när jag snurrar här så märker man liksom att ja, men den där sidan verkar fungera. Problemet har vi här. Vi är ju inte världens bästa svetsare. Det är det som är det stora problemet. Om jag tar och kör ut den här axeln. Kan jag det? Nej, för vart har den gått av? Som Martin Luther King en gång sa, I have a dream. Så precis som han så har jag också en dröm. Och den drömmen är att få upp den här kanalen Krickas Garage till 100 000 följare innan 2023 är slut. Jag vet det är ganska så högt mål. Men alltså, den här kanalen är faktiskt till stor skillnad mot Let's Fish-kanalen som vi då driver, jag och Doran. Alltså, den här kanalen är mer riktad mot en äldre följare liksom. Den är inte lika hype. Vi tar det mycket lugnare här. Vi har roligt i garaget. Och jag hoppas att ni tycker om det här innehållet. Och om du som kollar gör det, skulle stödas något enormt och betyda väldigt, väldigt mycket om du gick ner och prenumererade på kanalen och gav mig en like. För det, då vet jag liksom att jag ska fortsätta satsa minst lika mycket som jag satsar på den här kanalen som vi då gör på våran andra Let's Feast-kanal. Men nu ska vi inte snacka mer om det, för att jag har ju då hittat felet som sagt. Felet är då en trasig drivaxel. Och man ser ju klart och tydligt den här rackaren har gått av. Och sen med handen på hjärtat, jag skulle kunna liksom
svetsa ihop den här själv, absolut. Jag skulle kunna få det att se hel ut. Men sen tror jag omöjligt med min dåliga svetskunskap att jag faktiskt kan få det att hålla. Så även om jag skulle svetsa ihop det och det ser bra ut, så är det sån otrolig kraft på drivaxeln. Så att min svets skulle nog bara funka i kanske några meter, sen skulle den gå av liksom. Och där då får helt enkelt gå den jobbiga vägen och efterlysa någon på Facebook. Jag har ju Kapten Danne. Men han bor ju i Norrtälje, vilket är ungefär 3 timmar bort. 6 timmars bilresa med dagens bränslepriser, vilket resulterar i kanske typ 1500 kronor extra. Så jag ska försöka hitta någon i Norrköpingområdet som är grym på att svetsa och helt enkelt se om det går att lösa. Någonting jag tycker är sjukt positivt med tiden vi lever i just nu, det är alltså internet. Internet är så sjukt mycket mer kraftfull än vad man liksom kan tro. För att jag la ut på Facebook och la ut på Instagram och lite här och var att vi behövde hjälp att hitta någon svetsare. Och en svetsare hittar vi. Stor shoutout MJ Customs i utanför Norrköping. Som då svetsade ihop själva axeln åt mig. Jag hade ju som sagt kunnat gjort det själv, men det hade aldrig hållit. Och den här ska då vara svetsad inifrån roten och ut. Och en sak de också lade märke till när han svetsade den här, det var det att den här har blivit svetsad på exakt samma ställe en gång tidigare. Vilket då menas att den har gått sönder på ett ställe tidigare. För om ni tar och kollar på den här bilden från när den var trasig, så ser ni att det var ett stift inskruvat i mitten. Och det stiftet har de då skruvat in, de har gängat och skruvat tillbaka den så att den då ska vara riktad rakt, och sedan så har de då svetsat den runt omkring. Men det höll ju tydligen inte, så nu gjorde han ett nytt jobb. Jag hade ju väldigt gärna köpt en ny reservdel om jag kunde, men grejen är att jag har sökt jättemycket till den här gräsklipparen, jag har inte lyckats hitta någon bakaxel. Så jag fick helt enkelt ta och göra det bästa jag kunde, och i det här läget var det då att helt enkelt svetsa axeln. Men jag hoppas att det blir bra. Det finns ju bara ett sätt att ta reda på om det här kommer hålla eller inte, för alltså på bakaxeln när liksom jag sitter på gräsklipparen och han driver, alltså det är ganska mycket kraft liksom. Så jag håller tummarna att det kommer att hålla. Nu ska jag gå över till nästa problem, som då är att skruva ihop allting. För att när jag skruvar isär allt, så var det så här: okej, vi tar den och den och den och den och den, och jag bara körde och så la jag alla skruvarna där. Och så alltså jag tror många här kan relatera. Och så tänker man så här: ja, men det där löser jag, jag kommer ihåg hur allt ska sitta. Och så står man där några dagar senare och liksom kliar sig i huvudet och bara: var tusan satt den här bulten, Christian? Ja, alltså det finns inte så jättemycket jag kan göra. Jag har försökt att googla på att hitta en liknande bakaxel för att då se vart alla delarna ska sitta. Inte haft någon tur där. Det verkar inte vara en allt för vanlig gräsklippare. Jag tror att den är ihopskruvad. Och en sak som är väldigt bra, det är det här. Jag fick bara en bult till övers. Yes! Jag tror inte jag är den enda som kan relatera till det här när man skruvar med någonting. Och sen är man färdig, man stoppat ihop allt och så kollar man i burken och ligger så till massa bultar och skruvar kvar och bara: ja, vi får helt enkelt hoppas att det inte var något viktigt. Men nu ligger det bara en fjäder kvar. Den struntar jag i och kör i, för jag kommer inte riktigt ihåg vart den satt. Men jag tror inte den är så jätteviktig, eller jag hoppas inte det. Och sen så vart det en liten bult. Jag vet vart den ska sitta. Den ska sitta här nere, men jag tänker att den behövs inte. Jag tror som sagt allting är monterat. Om jag vet 100% om det funkar eller inte. Det finns helt enkelt bara ett sätt att ta reda på. Man lever bara en gång. Så jag tänker att vi tar och testar. Spännande. Nu är jag dock förberedd på att nu kommer han hoppa igång. Var lite ledsen. Nej, alltså han är på on, men det kan ju ha hänt någonting när jag flippade hela motorn. Kanske därför han är lite sur. Alltså, det slår aldrig fel. Det här är så sjukt typiskt mig alltså. Det slår aldrig fel, varför kan det inte bara gå bra någon gång?
Jag har inte varit och pillat på direkt några skruvar. Finns det någon sån här säkerhetsgrej på gräsklippare som jag kanske inte tänker på just nu? Alltså jag har ju som sagt aldrig kört sån här. Det kan ju vara som så att det är någon dead switch någonstans. Att man typ inte kan starta en neutral eller man bara kan starta en neutral. Jag testar att trycka ner stolen lite. Där har vi felet. Ja, ibland krävs det att man bara tänker lite. Det är tydligen en switch som man måste sitta på själva gräsklippan för att den då ska starta. Vilket tyvärr är lite jobbigt läge när man startar den som jag gör, men... Vi kör. Papperskorgen, jag glömde bort vart bromsen var. Han funkar!